Och Megapoint är framförallt ett bolag som hjälper att göra säker digitalisering av samhället. Det kan vara i aspekter som i det statliga, i det finansiella eller i det militära. Det finns alla nivåer helt enkelt där vi hjälper att bygga en säkrare värld. Jag heter Daniel Diogen. Jag är Chief Academy Officer på Megapoint Group. Under mina år har jag byggt allt ifrån livsupprätthållande system, pacemaker-system, till plattformar för att strömma data, till just nu till exempel så arbetar jag med veterinärkliniker över hela Europa. Megapoint är en kompetenskultur vilken vi har byggt ett bolag ovanpå. Och det är en miljö där du, kan man säga, ständigt får chansen att gnugga dina idéer mot andra kompetenta kollegor och där du hela tiden känner att du växer varje dag. Och det är väl därför egentligen jag kan säga att jag har fastnat för Megapoint helt enkelt och varit här i över 12 år. Highly skilled and always kind är ett av våra motton här på Megapoint och det tar ju verkligen ett uttryck inom kompetenskulturen där vi hela tiden förkovrar oss att höja sig genom att man diskuterar med varandra. Våran hedge som bolag är att om vi investerar idag i kompetens så kommer den vara ovärderlig imorgon. Och då kan man säga att vi har allt ifrån våran kompetenskonferens givetvis där vi har 6-7 parallella spår. Andra saker vi gör, vi har ju mindre aktiviteter också. Vi har så kallade kompetensdagar i varje månad i princip. Där vi då har mer av en utforskande karaktär. Där vi liksom då förkovrar oss i att bygga bättre, säkrare system för alla